Han är bråkig. Måste titta på den här. Ja, det vill ju inte komma med. Nej, han är... Vi ser, så fort han kommer mot hål, då bara sticker han sen. Mm, den där. Den är stor. För mig så ser det här. Den är jättestor. Tänk, han är vild. Han kommer upp en vis fisk. Ja. Det är så stor.